Ja, jag hittar Jakob Stenqvist i katakomberna och det där var ju riktigt nära. Ja, det var tråkigt där. Tycker vi överlag gör en ganska bra match. Det är väl där vi faller där i början av andra perioden. Som de gör fyra snabba, annars tycker vi gör en ganska bra match. Så ja, det är tråkigt. Ja, ni får ju en drömstart där. Vad tänkte ni där? Det var ganska bra assist ni fick därifrån. Jo tack. Det får man tacka och ta emot för. Men nej, det är klart det är skönt att få en tidig kasse. Sen bygger vi på det. Tycker vi är en ganska bra första period efter det. Så ja, nej, men skön start. Ja, och hur ska ni undvika att det sker det som hände i andra perioden? Det skedde mot Skellefteå också, några snabba i andra. Ja, nej, det är bara att hålla fokus hela 60 minuter. Jobba på grickorna och låta dem gå. Så ska vi nog lösa det imorgon. Så kan man väl säga att du var lite mannen bakom vändningen. Du hade en fantastisk assist där till andra målet. Så att, ja, Lukas Eriksson kunde ju inte missa. Ja, nej, så det tror jag det var tyvärr. Nej, men visst var det väl du som låg sista till han? Jo, absolut. Eller kanske var Söder som satt där? Ja, det är möjligt. Ja. Men jag fick en bra pass av Kruse där också. Men ja. Tänkte skjuta först, sen såg jag Söder på bort. Så. Ja. Ja, det var kul. Ja, men det är kul. Och sen så jobbar ni på jäkligt bra i tredje. Ja, absolut. Det är precis som förra året. Vi har sagt att tredje perioden ska alltid vara vår starkaste period. Ja. Folk ska inte orka med oss där och... Tycker inte de gör idag heller. Nej. Var det att ni var otroligt starka eller kändes, jag tyckte det, uppifrån kändes det som att Timrå inte alls hade någonting i benen, att de kanske hade gårdagsmatchen i. Ja, det är mycket möjligt det också. Sen är vi starka, vi orkar väl hela matchen, så det kanske är en blandning. Ja, och kändes som att ni skulle ta det även innan slutsignalen, men... Ja, jag hoppades på det såklart. Vi hade många lägen tycker jag, skapade en del och jag tror också att vi inte gick på in där. Ja, men segerchanser finns ju fortfarande i turneringen. Om vi tar Mora imorgon då vinner ni ju turneringen. Ja, absolut. Det är det vi går för, så ja, det ska bli kul. Ja, det låter bra. Och du, tack för en god match. Tack.